Välkomna till Råsunda. Det är alltså knappt 50 minuter kvar till matchen ungefär och här börjar folk samlas. Matchen, det handlar förstås om VM-kvalet Sverige-Västtyskland och det handlar i sin tur om en plats i Mexiko-VM nästa år. Och det är mycket folk här redan, 11 000 har kommit hit hittills, meddelade just Spiken, och utanför så köar väldigt många för att få komma in hit. Det är utsålt, här ska finnas 45 000 människor när matchen går igång klockan 7. En match som ni säkert vet sänds direkt här i TV1. Nu ikväll.